So, Viviano, vi ha arde berente messa plan schedule for X, o vi ar berene MRP for component A ou component B. So, vi ar poden andre niveau, den a fadi, ou den Modéloso. Sono viscal chopo un podé. Ok. Varat dere fosturat vi job per fosheli niveau. So dara de first thing. Et topo viscal chopo vodan. Nous possèdons le niveau du composant c'est pour tout faire les places pour d'un yode. So first we scale range D de bli d'un enclosed. So D so So, vis du ville Beren, MRP pour D, du mot start, foro vite va à Brutobeuf, for D. Brutobeuf comme fera A. Il que sent. So, den est accurate fera A. Vis du chèque D. Du start at via un brut move of tre tipo del first period 0 50 nul 50 nul 50 50 o nul then e visitare po notat a de ordre fra product A the accurate summating so du copy paste ordre fra A til brutobou for product D. Ok? De avel de enkelt, der de n, so de avel de goret. Vi ar ingen motak ordre, men vi ar po en stock pour producte femtifem. Yes. So, ingen service, ingen motak ordre, les deux tides n, on en femtifem, lot size 30. So, nous va ar netto beouf. Start me femtifem. First netto beouf. De ar femtifem minus 30. 30. So, du anok. O desto tue fem po la gre. Andre periode. Ike nou problem. Ingen ordre fra D. Fra A. So da ade sameting. Ok? Nul, nul, traiti. Bien donc. I, période 3, vi ar ikonok, so vi mo bestil, le doti ar période, ar end période, so vi mo start endag etter. So debi, seti plus tue fem, mindre femti blide, VR, sorry, I netto beouf, VR, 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 VR,
Vi är en nettobehov, en pålägger 25, så vi tränger bara 25 som nettobehov. En, mina spurtar mig så det kanske bara att jag förklarar för alla. Vi må först beräkna dessa två linjer för att regna det. Så det är omöjligt för oss att regna ordre för att veta vilken nettobehov vi har. Okay? Så det menar att där vi må först beräkna att vi tränger 25 för att veta att vi må bestarta och bestilla 70. Okej? Okay? Så där är det viktigt. Så vi bestiller 70. 70 mindre 25. Har vi 45. På läggare. Ja, riktigt. Okej. Okay. Dagetör har vi 0. Fortsatt 45 på läggare. Så det går grejt. Den vi har en nettobehov av 5. Och därför må vi beställa en dagetör för de ledda tid i en period. Och vi har 65 på läggare. Fortsatt ingen behov, 65. Där har vi null behov. Där vi skulle få null behov. Men, jag ska göra det färdigt och vi ska diskutera lite etterpå. Så där är det 65. Så jag har fortsatt 15 på lägre. Per 0, 15 på lägre. Där jag skulle få 50 minus 15. Därför har jag en bruttobehov av 35. Må bestilles. Och jag är... Okej. Är det någon som har en... Alla har en i? Det är fel. Så det är tydligt. Det är fel. Men är det någon som vet varför det är fel? Ja. Så hvis vi checker på produkt D, vi må ha minst en sikkerhetslager av 20. Så därför den då går inte. För vi må ha minst 20 som sikkerhetslager. Safety stock. Ok? Så vi må voir. Vanligvis MRP har beregnet med data. Vi har sluttet att göra det per hand. Färdig. Ajevis. Men vi må voir. Det må voir försiktig och eller trouble med MRP. Det är att vara väldigt nöjaktig. Ta sin tid för att checka att alla har beräknat på riktigt mått. Jag har censur för i examen och det var massa fel på MRP. Och du må förstå att vis du gör fel den, för exempel, du gör fel i period A på grund av safety stock, alla de förriga alla resten blir fel. Är det sant? För att vis du gör fel där, du ska få fel ordre. Därför när du ska räkna sig, du ska få fel ordre, så du ska få fel där och där. Det blir fel också, men också E. Så det är väldigt viktigt att när du beräknar det, att du var försiktig på L-point av MRP. Så, som vi må ha minst 20 pålägger, det menar att där vi må beställa 70. Så
sati. Oops, sorry. Sati plus sexti fem minus femten oti fem. Oda ravi. Oti fem. Vitringa ik länger och bestilla. Där är vi 85 minus 50 är vi 0. Står 35 på lägre. Och där står 35. Okej. Så det menar att vi glömmer. Hvis man glemmer safety stock, du skal få en bestilling som blir to periode signere. Ok? Så vi må være veldig forsiktig på det. Ok, gå right med secret ledger. Så. Non, spørsmål est en D. Ok, så det er spørsmål på den, at C er brukt på to forskjellige plasser. Vi trenger en komponent C for legge A, og vi trenger tre komponenter C for legge B. Så, vi skal bare skrive det som to forskjellige brutte behov. Så, fra A, akkurat samme ting enn før. Yes, ingen endring. Fra C, vi tenkte før 150, nå vi tenkte 4-3 ganger, ikke sant? Da trenger vi tre ganger hva blir bestilt. Ja, sorry. Så da det behov, brutto behov fra A og fra B. Yes. Vi har en planlagt ordre av 600 på første periode. Og legger starter med 180. Heiligvis, vi har ingen service. Yes. Samme ting, lot size. Pour produit C, R, 600. So, l'autre size est 600. Ou les deux titres sont 3. So, des meneurs à D, den, blibustilt, I période, minus N, minus 2. 3 périodes, tu dirais. Ok? So, va à netto bout. Först, vi trenger 30, vi har tillsammans 710. Så vi har 0 nettobehov, selvfølgelig. Og vi har fortsatt på lager 680. Der,
vi har fortsatt null behov. Og det står fortsatt på lagret 230. Nå har vi en behov på 50. En brutto behov på 50. Vi har 230 på lagret. Det går greit. Vi har nok. I fjerde periode har vi en behov av 450, har vi bare 150 på lagret, så derfor må vi har vi en netto behov av 300. Sorry. 230 minus 50 égale 180. Et therefore, avis N netto behov. Ah. Ja. Det er mer. Yes. Endelig. Så da er det riktig. Så, selvfølgelig, vi må bestille som vi har en behov som er positiv, som er non-null. Vi må bestille 6, 3 périodes til lidere. 1, 2, 3. Så i période 1, må vi bestille 600. Så vi har en behov av 270, og vi har bestille 600. Derfor har vi fortsatt på lagret i slutten av perioden 330. Ok. Vi har selvfølgelig nok for perioden etterpå. Så vi har en behov av null, og vi har 280 på lagret fortsatt. Der, vi har et brutto behov av 450 og vi har en 280 på lagret. Det mener at vi har en netto behov av 170. Vi må bestille 3 périodes tidligere, så i période 3. Og vi har fortsatt på lager. Nå du har 600 minus 170, har du fortsatt på lageret 430. Vi har nok. Vi har også. Vi har derfor fortsatt på lageret 380. Vi har der et behov for 70. Ok. Klarfallet. Og vi må bestille 3 périodes tidligere, men période 5, 6, 100. Og vi har derfor fortsatt på lagret 530. Og ingen behov. 480 samme pour la période. So nous de la osophalie. Yeah. Så det mener at vi bestiller på dag 1. Vi trenger egentlig ikke å bestille under det da. Hmm? Trenger vi å bestille på dag 1, for det er jo nok på dag 2 eller 3. Ja, men vi bestilt på dag 1, og den skal komme på periode 4. Ok. Et en décembre, vi bestille
Vi kan tänka det som vi start att producera, men det tar tre uker, tre perioder för att få den färdig. Eller det tar, vi beställ från Kina och det tar tre månader för att komma. Det är akkurat samma ting. Där har du de tre perioder, de ledetid av tre perioder. Yes. Så du ser var finnes ordet. Yes. Så. So. Nå vi har en eller linje 2. Så vi skal bare få den ferdig med linje E, den siste. Så vi må bare få ferdig med linje D. Produit D, brut bouffe, comme red, fera produit C. So, den R fera produit C. Det ting är väldigt enkelt. För att producera, vi har ett behov av 600 per 6, per 1, enskild. 600 i period 3 och 600 i period 5. Så nu spörsmålet är varför är det akkurat det? För att där det är en och en. Okej? Vi tränger en komponent E för att producera en komponent C. Och där är det akkurat samma på bägge. Så vi ska bara bruka brutobov frasé. Vi tränger icke och fyra gånger nu. Det är en produkt E för en produkt C. Vi har beräknat tidligare en produkt C. Självklart, om vi är på samma situation en produkt C, vad du kan få där, bara en exempel, F och E, det blir lite det blir en betydlig skillnad. En betydlig skillnad, ja. Där är det så. Ok, så har vi lite mer information. Ja, vi vet att vi har en service av 40 per uke. Och vi ska motta ett order av 1000 första dagen, första perioden. Och vi har ingen vi har ingen scheduled receipt. Vi har ingen secret lager. Och vi har en legitim of 2 perioder. Netto behov. Jag tränger 640, jag är 1000. Så jag är null behov. Men jag på lagret 360. På den jag tränger bara 40, så jag fortsätter null behov och jag är 320. I period 3,
Avi et beau for 640 or aye bar 300. So here et netto beau of 320. Un au sommier mot bustille et tussen tout période t'il lidere. Escale à fourche à polagre, section ro oti. So, fourche à nul beouf. Der et tu sen? Der. Ja. Train d'autre tuer. Et tu sen, mine le train d'autre tuer. Elle est-il section ro OT. Ja. Elle est belle bedre. Där har vi section ro 40. Där har vi nul behov och nul på lagret. Och där har vi ett behov av 40. So, movi bestil et tu sen. Movi mo bestil tout période feur. Vi ste så fortsatt på å legge det 960. Så etterpå vi har ikke lenger noe brutto behov. Og vi bruker bare legge det. Og vi ferdig med å beregne MRP. Ok. Så en bra ting med MRP at du kan beregne alt per ånd. Det et gammel metode. Det hva vi etter en heuristikk. Adere hørt om heuristikk. Ok. Den MRP est vi kan tenke det som en matematik problème. Ok. Matematik problème, det å minimisere total cost i forhold til en etterspørsel. Det et matematik program. Og der vi matematik metode, algoritme for å løse de slike problemen. Ok, du skal kanskje snakke om det om 2 år, kanskje. Du kan takke med veldig avansert dynamic programming, simplex metode, column generation. Masse spørsmål som hjelper det. Men selvfølgelig, det vanskelig. Du kan ikke gjøre det per ånd. Og derfor der det en løsning som flink. Vi prøver å bli flink, men vi vet det blir ikke den optimale løsning, men den blir det ikke den minst total kost mulig. Ok, en heuristikk, det også at det for vanskelig for å løse matematik problemen. Vi prøver å bli flink. Så mest sannsynlig vi skal ha en ikke så stor total kost, men det blir uansett ikke den optimale kost. Okay? Så det en typisk kritisisme på den.
Yeah, so suppose question B. Suppose the supplier for 600 part C scheduled for week N notifies you that an equipment problem will prevent them from shipping the part until week 3. What are the implications? Describe all possible options for that. So this is called utlist lösningsförslag efter ikväll. So so this vi check på produkt C. På produkt C this vi är forshant i period 3. Har vi ett problem? Så är det att det ska kanske skriva ner eller plan för produktion. Så där har vi produkt C. Inte sant? MRP till produkt C. Så suppose a supplier for parts C scheduled for week 1. Så vad har vi beställt i period i den första perioden där är forskinket. And du ska bara få den i period 3. Vad ska ske? Så den där blir försinkad. Så vi ska ha vis du regn vi mangle 370 vi har vis du regn fi vi har på lager 110 vi har på brutto behov 30 och 470. Ok, så det mener at behov for hele perioden det 450 plus 30, 480 mindre 110 det et behov av 370 på den periode. Og vi skal bare få den i period 3. Så vad är deras förslag i förhåll till skicka situation? Etade vi tar en paus, så please. Så en första enkel lösning och du får skicka information är att prøv å få tak en del. Din leverandør sa at ja, vi blir forsinket på den bestillingen, så det skal ikke komme i period 3, men i period 2. I period 1, men i period 3. Så du spør han, vil du gjøre et behov, et krav for å få 370, kan du sende meg 370? Fordi hvis han klarer å selge deg där istället av 600 370 du har
lust en del av problemen. Okay? Fordi resten blir brukt senere. Hvis du sjekker der, på periode 3, du har allerede på la gueule 180. Okay? Så den første ting jeg sier, okay, jeg har på la gueule 180, et fremtid jeg trenger 30 og 450, så derfor jeg har en behov for 350. Første måte, hva kan du gjøre? Han sa at, nei, sorry, jeg er veldig, veldig få. Andre måte, jeg sier, ok, vet du, jeg har 180 på la gueule, jeg trenger i morgen 30, så jeg har nok for i morgen. Men i periode 2, jeg har et behov for 10:30. So you can say, okay, i dag, det går greit. Men hvis du kan skaffe meg 10:30 på période 2, går det greit. So first thing, kan du levere meg i dag 10:30? Ja, nei. Kan du levere meg 10:30 i période 2? Det en tredje mulighet, en andre mulighet. Så etterpå, han sa, nei, jeg har ingen løsning. Så derfor må du utsette produksjon og B og C og få informasjon til din kunde. Ok? Pause.